Joakim Sundberg, jobbar som säkerhetsarkitekt på FM. Som service provider så vill du tillhandahålla en tjänst och du vill se till att du alltid är i drift. Du har ett SLA som du vill uppfylla och efterleva. Så hotet mot service provider är egentligen ren infrastruktur, layer 2 till layer 4. Du vill kunna rota trafik 24/7, se till att paket från A till B kommer fram. Det är egentligen det största hotet för en service provider idag. Hur kan ni hjälpa dem att hålla verksamheten igång trots att de kanske drabbas av en stor DDoS-attack? Vi har produkter som jobbar från layer 2 upp till layer 7 och specifikt för service providers så är ju de oftast intresserade av layer 2 till layer 4. Det vill säga ren nätverksbaserade volumetriska attacker. Identifiera dem och stoppa dem. FM har en produkt som heter Advanced Firewall Manager som gör just precis detta. Identifierar och stoppar över 80 stycken volumetriska DDoS-attacker på nätverksnivå. Perfekt lösning för service provider. De kan skala av den trafik de inte vill ha. Och se till att trafik som flödar genom nätverket eller levereras till kund är okej trafik. Hur ser FMs erbjudande ut? Det är många som kan hjälpa till med att stoppa DDoS-attacken. Men hur skiljer sig FM från de andra? Från en service provider, från ett service provider perspektiv så är ju prestanda väldigt, väldigt viktigt. Vi pratar ju hundratals gigabit per sekund rent ut sagt. Och FM har en hårdvaruarkitektur som är känd för att vara extremt snabb. Vi har minne och CPU i våra burkar som klarar av trafik på den nivån gentemot vad våra konkurrenter gör. Så skulle jag vara en service provider så skulle jag känna mig trygg och använda FMs lösningar just på grund av att jag vet att prestanda är någonting som FM kan leverera.